Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Det blir lite, oj, måste synas. Lite ett skojigt video, en skojig video med mig såklart. Ni har aldrig haft mig, spel. Har ni aldrig haft mig så? Åh nej, nätverket funkar inte. Då går vi igen. Här inne på spelo. Ska vi spela lite här. Jag har letat efter Fortnite. Fast det är mest att jag verkar inte hitta det. Här borde det finnas. Hittar ett spel. Vi vet att det finns men hitta inte Minecraft. Alltså, men... Oj, här. Så, men det här Minecraftet är typ som IO. Så. Det här... Gick jag in på det? Ja, där. Ska vi in på den. Det här är nästan... Oh, nice. Ska vi gå in på helskärm? Hej, ni ser mig här bak. Skål på er alla. Som har vatten eller någonting med sig. Ett streck. Vi trycker på play, det gjorde jag förut. Jag prövar det här. Skål förresten. Nu kör vi lite. Upp, vad snabbt det var. Jag råkar sätta in på för lite för snabbt. Hopp. Hopp eller hopps. Man får vara försiktig för den här hoppar högre än vad det ska hoppa. Jag kommer där. Jag dog. När det kommer så där så dör jag. Jag måste hitta ett... Du är dålig. Syntaxen. Skip är det. Jag dog. Då trycker jag. Då trycker jag där. Vad här står det? Så. Den där mannen har något annat för skåp på. Men då trycker jag i alla fall här. Killar du? För jag ser den här gubben som är en bajskorv. Och för att byta vapen så måste jag gå in så. För då byter jag till en pistol. Och sen skjuter jag. Oj. Jag sönder. Jag sönder block. Men vi går. Och förut när jag spelade så tog jag inte fall damage. Så vi ska pröva en sak. Det är inte ens att vi ska. Dumma. Jag kan. Man kan hoppa två block. Det är konstigt. Det kan man inte göra. Jag försöker sitta Fortnite så mycket jag kan. För att Minecraft är väldigt tråkigt. Som jag tycker. Jag tycker inte att Minecraft är så där jättekul. Men det var typ det spelet jag hittade med pistoler. Jag vill inte köra något så jätte hetsigt, utan det blir Minecraft. Kan vi skjuta sönder det här, tror jag. Ja, kunde vi. Jag har inte kört här inne, så det här är väldigt nytt. Jag körde en gång nu innan jag spelade in. Körde jag. Okej, nu ska vi kolla. Inte ska vi upp. Jag kommer lite högre upp innan vi ska pröva det här. Ni ser, jag kommer pisshögt. Så högt jag bara vill nästan. Vakta som inte. Så. Det är så svårt. Jag köpte ett tangentbord också. Så då. Okej, till det stora. Svaret. Nej, jag tog inte fall damage. Jag har 100. Ni ser inte det. Min telefon fick inte plats med dem. Jag satt uppe i en pall sak. Men här någonstans. Ja, men titta. Men vad bra. Jag tänker inte hålla i något. Jo, jag måste hålla i något.
can be heroes just for one day. Jag fick ingenting, åh oh nej. Kanske måste hugga på något speciellt. Kanske bara får utav det. Så jag får nog bara utav det som behövs. Det finns vapen. Ni ser att jag har en pistol på mig. Men ni kanske inte ser den. De är väldigt dåliga. Men här. Om man slår på de här. Då. Då fick jag en pistol. Jag ska ta fram den här. Så får ni se. Så där, det är den där. Oj, ni kanske inte ser den så bra. Nej, det fick inte till. Men ni ska få ut. Nej, men det är den här. Kan inte komma där. Måste ha mer vapen på mig. Det känner jag spontant. Och det är som, det här var det enda spelet jag hittade som är lite så här. Det är folk man dödar varann. Och där. Ah, jag har jättepi. Åh oh, nej, jag dog. Skål igen. Jag ska inte se den där reklamen, men den är ful. Det är inte så bra. Kom igen, kom igen. Skip ad. Kan inte klicka. Kan inte klicka. Åh, nej, så. Då trycker vi där igen. Såg inte det. Jag gjorde inte det förra gången. För jag körde när jag dör så... Då så spelar jag in en video. Tänkte jag, för jag har inget för mig. Har ingenting för mig. Så, vi hoppar väl ner. Oops. Oops, oops, oops. Men ni såg förut att det blir som att jag... försöker döda. Åh, vattnet där som är... Verkliga? Ah, jag... Vad händer nu? Blir det fram? Blir det förra fram? Vi gör så här. Jag måste göra egentligen inte om jag inte gör det framför det. Vi kör något annat spel. Jag prövade det där fotbollsspelet. Och ni ser inte det. Nej, ni ser bara till Among Us. Och då gör vi så här. Då gör vi så här. Lyftar vi. Jag körde, ser ni min mus? Jag körde det där spelet, fotbollsspelet. Jag har kört fotboll på skolan någon gång. Åh, nu syns det piss mycket. Så det är bra. Det är bra. Nu vet jag inte vad vi ska köra. Oop. Vi kan kolla lite av vad som finns. Okej, jag läser från här början då. Eller vi behöver inte läsa. Tjejspel, jag är en tjej. Ska vi köra? Nej. Djurspel kan vi köra. Det stod idiotspel. Oh my god. Okej, jag kör. På den här raden ska vi köra något av det här. Det där är där jag minst vill köra. Och den typ. Okej, vi kör. Jag blundar. Blundar. Okej, vänta. Innan jag blundar. 1, 2. Så här är det. Det här är 1. Det där är 2. Det där är 3. Det där är 4 och det är 5. Så. Och så ser ni inte ett smack av vad jag pekar på. Det där är 1. Det där är 2. Det där är 3. Och det där är 4. Och det där är 5. Så, okej. Okay, jag säger vad jag får sen. Okej, okay, jag blundar. Nej, det var nummer 3. Okej, okay, vi kör den där då. Klick, klick, klick. Dricker lite till.
Ja. Kom igen Kitty, kom igen. Nej, jag ska bara köra något annat. Sminkspel. Jag vill inte säga namn nu, men han kanske inte får vara med på YouTube namn. Kanske han kanske inte får det. Så jag kommer inte säga här. Men då så körde vi ett sminkspel. Och jag fick en dum gubbe. Här inne. Kärlekstest. Spel för flera spelare. MT-spel, skitspel, bläspel. Spel går vi in på. För spel är bra. När man spelar. Varför ska det stå ett spel? När man har det faktiskt. Det är väldigt dumt. Och så är det inte spel. Okej, vi köper den här då. Det där. Den, ser ni? Ja, det där är den jag mest vill ha. Nu händer något här. Nu kör vi det här spelet då. För det händer något här. Vart det? Åh, det var det där spelet. Man ser det här i mitten. Ni, alltså, vad dålig chans. Är det min? Blink. Okej, förlåt. 10 stycken hyperspins med chans på vår grand jackpot. Hyper. Hade jag gått på ljud av? Ah, ja. Skitsamma. Låter i bakgrunden så är det jag som dricker. Play, please. Åh, nej. Vad är det här uppe? Ska vi ta den där kanske? Nej, jag skulle göra något. Åh, vad var plasten? Vilken tur människan har. Aha, jag ska göra rent den där. Hur gör jag då? Okej, vänta. Aha. Jag ska göra så här. Så, jag ska göra rent den. Skulle bara dra mig ut sen så jag kommer tillbaka. Pa-la-la! Kör igen då. Jag ska öppna här bak. Ni vet det här på telefon. Nu stänger jag igen. Titta, ni vet det här på telefon. Baksidan. Säg att iPaden är en telefon. Och sen är på baksidan. Dra bort. Det är det jag drar bort. Så tar jag in den i min hylla igen. Så. Här var det smutsigt. Här var det skitigt var det. Hopp. Och så går vi in med något nytt. Som är rent och fint. Nu är det klart. Snart är den här videon klar. Ska vi uppgradera? Var det bara där? Hände något ens? Det hände ju inget! Och så 60 kronor och 50 kvar. Elakheter. Välkommen att testa Sveriges största jackpot-casino med marknadens bästa bonus. Vi alla nya spelares första insättningar upp till 5 000 kronor. Och... Vad hände? Ljudet, ja. Jag höjer. Nu kanske. Den där vi ska byta. Den och den. Kan jag veta. För jag är så bra. Lilla gumman ska du ha lite bajskorv. Så, och då ska vi sätta in den här. Här kommer gå fint. Den här. Det är svårt för mig att se, för jag tittar på min skärm. Alltså på kameran. Nej!
Nej, den ska inte vara där nere. Vad gör jag? Så, klart. Hopp. Snabbare ut lite på skärmen. Ja! Men jag gör en video! Vänta, jag kommer snart. Den här videon är snart klar så. Om en timme. Det fläckar här också. Jag gillar ju inte det, vet ni. Jag måste tvätta det hemma om en trasa eller något. Så har jag gjort med er mitt i en video för att ni var smutsiga. Jag måste tvätta er. Please alltså. Jag går in på det här. Undrar. Jag har inte råd med det. Ljuset är nästan likadant. Den här lyser mycket mer. Kan jag trycka? Wow. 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 Nu sitter jag på er. Det är lite svårt för mig att se faktiskt. Så. Det är svårt med att se, för jag tittar bara på det. Oh! Jag tänkte att de kommer se ett fullt ord. Det är vin. Så. Jag vet inte varför jag har med fingret. Play again. Oh men gud. Ska vi ta bort den här? Så, nu går det bra. Var det allt? Den också. Nej, vart ska den sitta? Då vet man att här uppe sitter djuret på televisionen. Nu kör jag på datorn igen. Nej! Nu börjar det här spelet vara tråkigt. Så här hörni, det var det var typ allt jag hade på den här videon. Faktiskt. Stack. Men vi syns i nästa video. Ska jag så här. Jag kom på en idé. En sekund. Ja ni. Vad tänkte jag med den här videon? Kul. Att tycka. Och kunna redigera. Så ni kan få se på något. På er fritid. Ja men ni fattar, jag menar, alltså ni kanske inte har så mycket fritid och därför vill jag tacka. Och därför vill jag tacka er där ute att ni har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp och lägg. En liten kommentar. Och snälla ge mig en liten like! Och så var det allt jag hade för den här videon och syns nästa gång. Hej då, kram på er alla.